ny video. Idag har vi tänkt spela Titanic, Roblox Titanic 2.0. Kolla, reception room. Idag har vi Ines, vem har vi med oss idag? Ines. Vi har med oss Nederkungen som är LPK Gaming, även kallad Lukas. Ja, LPK. Och så jag kan inte ta mig upp hit. Nej, LPK någon ler. Roblox My Man. Är det Volle My Man Rob? Han som är Ossi Gossi. Ja. Ossi Gossi. Ossi Gossi som jag säger. Ja, det låter så fejlat. Alltså, det säger så. Ossi. Jag ska komma upp på kanonen. Det är ingenting som vi är tydligen på Titanic. Men vad, kommer inte det här krascha då? Du, titta här! Titanic kommer att sjunka har jag märkt. Och då ska vi åt det här hållet. Look at me. Jag får mig flytväst. Vi ska hit! Har du flytväst? Det har inte jag. Jag har ingen flytväst. Man brukar ha det, fast det har jag inte. Nice. Jag tittar, vi ska hit för den kommer att funka ner. Vänta Melvin, min skiftaren funkar ju inte. Men det är kontroll. Jag kan inte sprinta. Nej, min skiftaren funkar inte så jag kan inte springa. Jag kommer. Nej men, jag springer in i kameran. Det kommer att funka så att man ska stå här uppe på, okej? Okay? Mm. Va? Följer efter Volle. Jag följer efter någon. Var är han nu? Här. Här. Ska han stå här? Nej. Titta här. Men den har börjat sjunka så att den står typ rakt ner. Titta här, då ska man stå här. Är allra längst fram och så på kanten utanför. Fast det kan man inte göra nu. Kommer du Lukas? Du vet... Va? Vars? Vars är du? Här det är jag. Jaha. Vad gör jag? Det är jag som är kungen över Nedder. Ska man se här? Det är inte här. Okej. Okay. Lukas, jag lovar dig din tvilling. Han har lite damtröja. Ja. Jaj. Ja. Oj, han dog. Han lever. Aha. Det är Lukas, om man... Far ditt bak. Hej då Melvin. Om man far ditt bak, då blir det så här. Eller om man far mot vattnet, då blir det så här, då blir det risk. Man får risk. Och det vet inte vad det betyder. Nej, vi vet inte. Men hörni. Vad var det? En liten stund sen. Om jag ramlar ner dör jag då. Ja. Det var nära att jag ramlade ner där. Men nu kommer Lukas till vägen och förstör min fina utzon. Och nej men nu kom det var bara jag som det här ser så coolt. Jag simmar. Okej. Kan ni komma upp på flotten? Hur gör man det här? Jag måste kasta ner livboj till er. Hur gör man det då? Nej, Lukas. Jag kommer man dö. Man måste köpa en sak för Robux för att kunna hissa. Det finns båt här i Ines. Vi hinner hit. Skifta. Men jag förlorar jättemycket liv. Jag förlorar lite två gånger. Ines, jag förlorar hälften. Jag har väl i båten. Jag är gul nu. Jag är inte under vatten. Nej! Får inte iväg, okej? Okay? Ja, jag är orange-röd. Jag är uppe. Åh gud, hjälp mig. På båten, Ines. Hjälp mig. Nej! Nej, jag är en liten liv. Åh! Vet du, jag har ett minimalstreck. Nu är det okej? Okay? Kom upp på båten! Ja. Men tror du det går? Den är ju funkar. Ser du inte högt upp den där eller jämfört med vattnet? Det är typ... Hoppa ner! Lukas.
Ja, där är du, jag kommer! Jag kommer! Vänta, jag ser chatten. Kan du fara dit, jag ska... Vänta! Jag flyr! Skitlång! Jag är typ 15 meter. Jag är mer än 15 meter. Jag är typ 24 miljarder mil. Jag ser inte vilken båt ni är i. Det står Liverpool på en båt. Jag gillar... jag är någonstans där det... Ines, någon gång när du kom till mig, då får du se, för jag spelar in det här, jag har spelat in det här, jag har det. Jag hoppar ner. Det var bara svart. Va? Nej! Jag kommer att dö, nu ska jag sätta och svimma. Jag dog nu. Ja, det kommer jag märka om jag ska göra. Jag går i båten igen. Nu kommer jag till något konstigt ställe. Jag dog, ja. Jag är på något konstigt ställe. Kan ni dö så, eller jag kom tillbaka. Jag spånar det. Var spånar du? Ja. På något konstigt ställe i båten. Jag går till båten nu. Nu är jag på en liten båt. Nej, Lukas, vänta på mig. Nu går jag upp här. Jag är med ett annat gäng, konstigt så här. Men, kan ni komma? Var är du? Jag är fast i ett rum här, ja. Ja, här är det liv. Nej, här, där kunde man ju gå. Då måste man upp mera. Och mera. Hur många trappor finns det i Titanic? Jag har äntligen klarat av alla. Men när jag står vid sidan där... Ja, man kommer ut där det stod... Ja, Ines, kom här! Jag hoppar upp och ner! Skynda dig, Ines, hoppa! Kom, Ines! Så var kär ni? Hopp, hopp! Så bra! Vi är på båt här! Lukas, kom och sätt dig här bak med mig! Okej! Så var kär ni? På en båt! Ja, men på vilken sida? Får se. Det är på höger. Höger, ja, jag kommer. Den här båten börjar vara ganska full. Ja, jag vet, men jag sitter inte ens ner. Jag ser er. Jag hoppar upp och ner. Ja, ja, jag ser. Jag ser ju er. Jag ser hej. Jag simmar bara med en hand, okej? Fattar ni det? Titta min hand här uppe på dig. Nej, vi ser jag simmar bara med en hand, utan några ben, bara med en hand. Det står jag simmar där här. Ah, oh, nice. Skynda, Ines, köra! Skynda, skynda, Melvin. Skynda. Jag flyger. Ja. Så, nu. Och titta på vad glad jag är! Lukas, titta på vad glad jag är! Jag håller upp här. Jag ska skriva. Nej, jag ska skriva i chatten. Broom. Här skriver jag i chatten. Det är här stället. Ro. Hej, tänker du skriva? Ro, vi går. Så är det kontroll. Men det är jag som ska styra. Nu kör båten. Hur kör man? Stå bara still så får de köra. Är det han som kör? Jag tror det. Karma is a bitch. Jag ska bara flika ner. Nej! Hörni, vänta! Jag skriver chatten. Wait! Hörni! Wait! Det var någon tråkig musik. Wait! Han ska rädda dig, Lukas! Aj! Wait!
Jag kom upp. Yes! Wee! Nej! Jag flyger. Nej! Vänta på mig. Wait! Jag flyger. Lukas. Ja. Nu sitter jag. Karma is so big. Har ni sitt? Ni ramlar av annars. Man får ju lite riks 133 liksom 133 134. Nej, Titanic. Nej. Ines! Wey! Men gud vad dålig jag är. Oj, jag... Men det kommer upp en sån sak, jag ser inget. Wait! Jag kör ett fel håll. Ines, nej! Jag kan inte... Jag är herre på skutan. Ines, kom hit! Bortom där! Där, skippa! Nej! Nej, Melin! Sluta, Ines, kom! Ines, kom och drunkna! Hjälp mig! Vänta! Det är du som styr. Nej, det är inte jag. Skriv wait i chatten. Gör man det, hur stavas det? W-A-I-T. Lukas, här har vi lite tvillingar. Oh, det här är inte min tvilling. Nej. Jag hoppar på den här, nej. Ines! Titta Lukas, jag hoppar på dem. Va? Men vänta då. Ines! Jag dör snart! Jag flyger! Men säg att de ska vänta! Vi dör ju! Nej Ines, nu dör du! Nu dör du Ines, nej! Får jag svära nu för att de är så idioter? Ja. Melvin! Karma är som du! Hallå, hjälp mig! Jag bor här. Men jag kommer inte att överleva. Beep! Melvin! Jag vill ju till dems båt. Men var kör båtarna? Titta, de är riktiga mannar. De kommer och hjälper mig. Vänta, jag kan ha. Jag hoppar på. Nej! Jag flög iväg! Jag flyger! Jag flyger. Jag är på båt! Nej, vänta på mig! Vänta! Är det där era båt? Titta, de är riktiga kingar. De väntar. Så jag sitter. Här, det här är riktigt bra båt. Var kör ni? Samma sida som nu. Där är det som vi ser dig, tror jag. Ines! Det är så mycket. Är du på någon båt? Ja, nummer 5. Vi är också på båt nummer 5. Vänta, alla kanske är på båt nummer 5. Det står Liverpool nummer 5. Ja, det står på min också. Nu är vi i något svart. Är det era båt? Nu är vi i något svart. Nu sjunker. Jag flyger upp. Ja, jag med. Jag ligger bara stilla. Jag får väl ta en reset. Nej men vad kör jag? Reset character! Nu ska jag överleva som man ska göra på Titanic. Inte upp och ner och gå. Okej, jag gör det också. Jag gör det också. Tjena nu! Nej, det var inte du. Men nu ska jag överleva som man ska göra. Jag tar själv. Tryck på reset character, vars är det? Ja, där. R. Så! Lukas, kom och ställ dig längst dig, alltså. Jag dör! Kom och ställ dig jag på båt. Du kan inte säga någonting, för jag är inte så här. Jag dör, jag försöker komma framåt, det går så bra! Jag ser Titanic från Lukas. Yes, yes, yes! Hallå, jag ser dig! Men det är kungen. Här, vi hoppar på. Ah. Så ska ni vara på en båt, ska ni inte överleva? Jag ska in.
inte överleva. Jag ska gå upp här. Hej! Hej! Fiona, nu är ni här. Här ska man vara. Här. Man ska vara här ute sen, alltså när båten typ står rakt upp. Jag är beredd på att svimma i saker. Nu, det är snart. Ja. Ja. Vad ska man göra? Var ska man stå? Där vi står. Alltså nu, nu är ni inte där. Här. Var ska ni stå? Här. Jag kan inte hoppa så alla går i vägen för mig! Jag kan inte hoppa, jag har inte slitsock och jag kan inte hoppa! Nej, nej jag kommer dö! Jag har ju slitsock och jag kan inte hoppa! Jag kan inte hoppa som en vanlig man! Ska vi hoppa ner? Ja, vi hoppar ner! Nej! Jag är på en båt! Jag är på en båt! Jag är på en båt! Jag överlever! Inte jag! Snart rage. Rage. Skit där alltså. Lukas står i vägen. Ines är Kajamamim. Och så Vej. Ines är på en båt! Där kommer Ines! Hej! En kom från himlen! Gudarna tog hit mig! Ines, gudarna tog hit mig! Vad säger du? Där är Ines! Det dör! Hade jag hoppat så hade jag levt nu, fast det kunde ju inte min gubbe för att alla, seriöst, jag lovar alla knuffar bort. Jag kunde ju inte. Jag kan inte simma. Nu kan jag inte värld. Men, när vi dör, tror du det att du blir smittet på den här videon? Ja. Tack för att ni har kollat! Ja, tack för att ni har kollat och ni kan